Andreas, det tok tre seriematcher, men så satt endelig en teknisk seier. Det blir på overtid, men det jo poenget som teller. Hva vil du si om matchen i dag? Nei, det var en bra match. Vi skapet ekstremt mye sjanser. Første perioden det beste vi har gjort den så lenge. Andre perioden taper vi med 4-1, men jeg synes enda vi har mye sjanser den perioden nå. Sen det siste, det kunne vi gått litt... De kunne vunnet etter full tid, vi kunne vunnet etter full tid, men jeg synes enda... Nå, akkurat etter kampen, så er det jo så er det veldig skjønt at vi får med oss 2 poeng hjem til Tønsberg. Ja, det er som du sier, den første perioden, der går vi ut ganske knallhardt, leder 2-0 og gjør en ganske bra periode. Så andre perioden, 4-1, hva er det egentlig som skjer som gjør at vi får 4 sånn i sekken? Ja, vi mister pucken feil lege. Første målet, andre målet, så kommer de rett inn etter en utvisning. Og så detter vi varene bekk, så blir det 2-0. Tredje og fjerde målet ser jeg faktisk ikke. Då står jag och snackar med gutterna på bänken, så det får jag faktiskt inte med mig, så det måste jag hemma och vi måste hemma se på video. Men William tar ju många första puckar och sen så sprätter returen ut och där må vi ju plocka vår sen man. Det är där målen kommer till, tror jag. Ja, och nu är vi i gång och så är det också då sånt att vi spelar inte mot Grüner i onsdag. Det är en hel uke till nästa hemmatch, så hvordan er det att få nå en hel få ett sånt uppbrott och få bara träning en hel uke? Nej, det är vi vant ifrån i fjol i tredje division eller andra division. Så det är ingenting som det kanske kan gynna oss. Vi har ett par gutter som har lite ont här och där och något knä är inte helt bäst heller, så det kanske bara gör gott för oss att få en vecka spelfri. Ja, men då säger vi tack för matchen och tack för intervju och väl hem. Tack. Anton Persson, det blir äntligen en seger. Den kommer mot Grüner i tredje serien. Vad vill du säga om matchen idag? Nej, men jag tycker vi har en väldigt bra första period. Ledningen med 2-0, sen i andra, jag vet inte vad som hände. Vi slappnar av, vi gör inte alls någon bra andra period. Och sen tycker jag vi jobbar oss in igen i tredje match eller tredje perioden och ja, vinner på förlängning. Tror det bra. Och så är ju du då igen som hänger den, sånt som du gjorde mot Vikinget på övertid. Hur känns det där när den går in? Ja, jag gjorde väl inte så jättemycket. Jag bara stod bara i vägen och fick den på köjtan. Men det är alltid kul att avgöra. Alltid kul med poäng och det är alltid kul med vinne eller med segrar. Så det tar vi med oss. Det är väl kanske det vi trenger, någon fler spelare som faktiskt står lite mer i vägen och skyddar ta keeper och gå på mål. Ja, men så är det ju. Vi gäller att vi alla gör det här skitjobbet och då kommer vi bli fler såna här segrar. Och så är det ju då nu är det en hel uke med spelstopp och sen känns det att liksom kunna få en hel träningsvecka nå att förbereda sig till nästa motståndare. Men jag tror det är bra för oss. Vi hade väldigt få träningskamper innan och så nu har vi haft 3 stycken här på väldigt kort tid och kan vi analysera vad som har varit bra och vad som har varit lite mindre bra. Så jag tror det blir bra. Tack ska du ha och lycka till med träningsveckan. Tack så mycket.